Jag heter Lisa och jag kommer från en förening som heter Lider Mälardalen. Och jag tänkte tipsa här er idag om hur man enkelt kan få söka pengar till att göra egna evenemang eller projekt. Vi finns i föreningsform över hela Sverige och just mitt område ser ut så här. Så vi sträcker oss ganska långt över 8 kommuner, så i Fällingsbro i väst ända till Kungsängen i öst. Och varför jag är här idag är för att vi precis har kickat igång ett nytt projekt som heter Ung Mälardalen, där jag är projektledare. Och i det här projektet så vill vi möjliggöra för unga att enkelt söka pengar just till egna projekt. För det kan oftast vara väldigt krångliga processer, det vill vi komma bort ifrån. Och hur får ni då de här pengarna? Jo, bor man i någon av de här kommunerna, är man mellan 13 till 25 år, eller har man en idé som man vill förverkliga för sig själv och sina kompisar, då kan man söka upp till 30 000 kronor från oss. Det vi väntar oss tillbaka är att evenemanget man skapar är av unga och för unga. Och vi gillar ju det här med samarbete, så vi vill gärna att man är fler än 3. Och exempel på tidigare evenemang som har skapats har varit bland annat olika slags LAN. Det har varit teateruppsättningar, det har varit musikfestivaler. Och vi har bland annat haft workshops i medeltida dans inför live. Om man tycker att det här låter som en kul idé så får man jättegärna kika på vår hemsida. Klicka er in på Unge Mälardalen om man vill läsa lite mer. Det går jättebra att ringa mig eller mejla mig. Så finns jag kvar här efteråt, så kan man hugga mig om man har några frågor. Tack så mycket för mig.